sådär har vi svängt av motorvägen och in mot Nynäshamns folkhögskola. Så det är en ny dag, nya möjligheter. Så det är söndag idag. Och det var inga konstigheter, bilen stod ju helt klar där från igår. Han även skruva lite på den vi fick med oss hem igår. Jag hittade felet, jag fick igång den i alla fall. Och hittade väl lite småjobb här och där. Men det blir nog en riktigt, riktigt bra bil när vi kommer igång. Så där på väg upp i besiktningen då. Handmält klar. Soligt och varmt. Verkar bli trevligt tycker jag. Så tror jag har fått med mig allt. Kläder. Vagnbok. Frukost. Allt man behöver till en besiktning. Så nu hoppas vi att bilen går igenom utan problem. Så ska vi knalla banan och ta det lite lugnt inför start. Och välja lite däck och grejer. Så, då traskar vi banan en sväng då. Startplattan. Vet inte riktigt vilket spår som är bäst. Jag gillar någonstans i mitten för att det liksom smalnar ihop. Så både ja, innerspår och ytterspår måste ju ta sig in mot mitten liksom. Så faktiskt här är det nog mitten som är att föredra tror jag. Ser väl preppat och fint ut. Sen är ju alternativspåret precis starten här. Så det får man inte gå på första varvet. Så åker de väl fyra varv istället då. Så det är kul, det blir lite mer åka. Så här ser man ju det också liksom att man gärna står på kanske spår 3 skulle jag säga. Sen är det en lång kurvig raksträcka ända upp till vändböjen där och så kommer man ner tillbaks och runt där då. Så, nu har det börjat dra igång här då. Så det är dags för första heatet. Åka nummer 9, så några hit innan då. Och sen nummer 16 efter det. Nästan samma personer i båda hiten. Men vi är inte så många som är, ja, lottar man så kan det bli så ändå. Man får åka mot samma personer. Vi ska åka 4 omgångar idag så får man räkna bort den sämsta. Så går det åt skogen eller något hit så kan man ju revanschera sig sen. Så det är så kul. Behöver man inte köra ihjäl folk kanske. Man måste fram med något hit utan ta det de andra sen. Så ja, nej, snart dags till start. Håller på och solar däcken in i det sista här också. Där första heatet gick ju bra, men kopplingen slirade. Det var som att bilen liksom varvade fullt men inte kom någonstans. Så vi har justerat vajern lite här. Ja, man ser väl inte så mycket. Och helt kola på lamellen. Så här klassiskt trick som är dålig.
så hoppas vi att det funkar bättre. Nu gick faktiskt bilen ganska okej tycker jag. Så ja, vi hoppas att kopplingen håller ihop hela dagen. Fick även en ordentlig smäll på ena fälgen. Här är ju fördelen med rallydäcken att de håller ihop även fast man får ruska smällar alltså. Andra omgången körde. Vi binstar också. Så det känns ju bra. Nu funkade kopplingen bättre på bilen också. Men tycker fortfarande oljan är glittrig. Alltså. Så oljelampan på. Det nästan lysa lite när man kom ner på tomgången där efter mål. Så det känns väl inte jättebra. Så en flaska STB till. Och så hoppas vi på en till elitseger som man kan stå över omgång 4. Mange och Camilla är här och kör idag också. Så någon kände man i alla fall. Det har väl inte gått jättebra. Men det var lite tredje snabbt. Jag vet inte om hon sikta på Triss i punktering. Två än så länge i alla fall. Men nya tag. Thank you.
infiltrerade hit ett kört. Det blev en andra plats. Jag var i ledning en liten stund. Det var ett sökigt hit med lite startsmäll. Men det som hände var i alla fall att nu har vi kapat av den med bulten. Jag krökte hela liksom fästet till extra dämparna. Så var det en bult som stack ut. Så när jag körde om två bilar i sista böj där så svängde jag ju fullt vänster. Och då gick fästet in i däcket. Så då var omgång fyra körd. Tempafästet blev nog inte helt bra för det funkar igen. Så jag svängde av och nu ska de räkna ihop poäng och finaler. Och man får ju räkna ihop sina tre bästa då. Och jag vet inte riktigt hur det blir, men vi är i alla fall sex stycken på 19 poäng när man väljer sina tre bästa hit. Så en ska bort på något sätt. Vi får väl se vad de har, hur de har tänkt, om det blir lottning eller ja, hur de gör. Men bilen står redo i alla fall. Så blir det B, blir det B, blir det A, blir det A. Och blir det B så blir det A sen i alla fall. Så enkelt är det. Nu ska vi bege oss till lottning då. De ropar på två nummer så det blir spännande att se vad de har tänkt. Då har vi dragit lott. Det blev nitlott. Och himla diskussioner om hur lottning och grejer skulle gå till och sådär. Men det blev tre stycken som lottade till slut. Och det var 2 A, en B. Det blev nitlott. Så kan det bli. Fördelen är att man får välja spår nu i B-finalen i alla fall. Så då får jag stå på mitt spår 3 som jag vill ha hela dagen. Tycker jag hade himla otur i förra sista hit jag skulle köra. För då fick jag först 1 på rutan. Sen hade de satt en på fel bil så de flyttade och så fick jag 6 istället. Ja. Thank you.
då är det alltså dags för A strax då. Vi har gjort en liten snabb reparation av bilen. Där kommer en bil som var bulig. Så vi har alltså hängt upp bärarmen med spännband här inne. Så får vi hoppas att den sitter kvar i hela finalen. Ja, jag tror att det borde funka. Det återstår att se. Nej, vi försöker vinna det här med. Bra meckat, Alex. Det var finalen kör också. Jag plockat ihop lite. Som ni såg där så kom jag loss ganska bra i starten. Nöjd upp på krönet bakom Volvon. Tänkte jag att jag går tajt i sista böj där vid alternativet. Hade inte tanke alls på att han skulle fika in. Så jag tänkte att antingen klippte han på innen eller så kan jag alltid vika ut alternativet i värsta fall. Och sen vek han in framför mig. Då hade jag ingen stått i vägen, så det var bara att följa med. Det var lite klantigt att inte ha en tanke på det. Så ja, bra fart efter det dock, ett par varv innan drivaxeln gick av. Men här andra platsen i mål får väl ändå vara ganska nöjd. Jag var ju lite skeptisk inför tävlingen. Jag tyckte bilen var lite halvdålig och kände väl lite, ja, men vi kör liksom. Men den var ju grym idag. Fy satan, som någon kommenterade där i förra videon från Gästrik. Det är nog mer nöjd än Nine, så ja, jo, absolut. Toknöjd med bilen. Den gick riktigt, riktigt, riktigt bra.
Så nu är det bara lite prisutdelning och anbud kvar. Så typ 50 startande, klockan är över 6. Men ja, det har varit lite trassel under dagen. Men arrangemanget finns det väl lite att jobba på, även om det var kul att någon testade något nytt upplägg på tävlingarna med att åka 4 omgångar och räkna bort sämsta och hur allt var. Så lite bättre genomtänkt och bättre planering, så är det faktiskt kul att det är lite olika på olika tävlingar och inte alltid samma lika. Så där, då var prisutdelning och bud klara. Jag la 4 egna, men det var ingen annan som var intresserad, så det gjorde inget. Så det är bara hem och laga, så har vi en bra bil. Hoppas jag. Det var lite roliga priser faktiskt. Här fick jag för B-finalen. Jag vet knappt vad det är. Men det är någon sån här kabelgrejer och olika såna här påsar typ. Så jag får lista ut vad det kan vara för någonting. Och för andra platsen i A-finalen blev det faktiskt en riktigt schysst högtalare, så jag kanske tar och uppgraderar i garaget om den låter bättre än den som är där, vilket inte är omöjligt. Eller så har vi den husbilen när vi är iväg kanske. Vi får se. Nej, nu lastar vi in allt skrot och på släpet och drar hem tycker jag. Hemma i garaget ändå efter en lång tävlingsdag som det blev. Tänkte väl säga att jag avslutar vloggen också. Här har vi tisdagens bil. Lite färdig och stol kvar bara. Så det får nog bli imorgon. Eller kanske sätter fart lite nu. Vi får se. Mest roligt imorgon. Och sen drar vi imorgon kväll då till Films. Och gör ett försök där på tisdag. Så ser det ut. Tack för att ni kollade. Och stort tack till alla som hjälpte till att mecka idag. Det blev lite hektiskt mellan både hit och finaler. Så det var skönt att Alex Dynefalk dök upp där och hjälpte till. Och sen innan finalerna så var det fullt med folk runt bilen och mecka och hade bra spännbandslösningar och allt vad det var. Det höll tillräckligt länge. Så ja, det var ju en väl fungerande lösning. Så med de orden då, så tack för den här vloggen. Gilla, dela, prenumerera, allt vad det heter. Så kör vi på tisdag igen. Hej!